Jag är väldigt tacksam att jag får komma hit till Umeå idag och träffa så många både gamla och nya ansikten. Det är ju så att infrastruktur i Sverige är ganska litet egentligen. Så har man då jobbat på centrala positioner så har man ju också haft förmånen att träffa väldigt mycket folk runt om i från hela Sverige. Och ni vet lika väl som jag att de kommande sex månaderna är oerhört avgörande för hur den framtida infrastrukturpolitiken ska se ut. För det är nu, från och med nu och sex månader framåt, som regeringen kommer jobba med hur man ska fördela de statliga infrastrukturpengarna. Och det är ganska mycket pengar kan man tycka, å ena sidan. Man kan också tycka att det är väldigt lite pengar. Men ur ett statligt budgetperspektiv så är infrastruktur ett av de områdena som tar mest resurser. Det handlar om, för den här planperioden, 622,5 miljarder och det ska delas ut över 12 år. Och när man jobbar med infrastruktur så är det väldigt viktigt att tänka på att infrastruktur är ett system, att alla transportslag behövs och att Sverige är ett land som har väldigt viktiga och stora utmaningar på många olika sätt. Vi ligger ju långt ifrån de stora exportmarknaderna. Vi har väldigt mycket tung industri och vi har ett väldigt stort behov av väl fungerande transporter för det är ett viktigt konkurrensmedel givetvis för näringslivet och för Sverige. Så det handlar ytterst om jobb och tillväxt. Och det är också därför det är väldigt viktigt att man då tillsammans kan jobba med de här frågorna tillsammans näringslivet och politiken. Och jag har en bakgrund då där jag har jobbat både inom politiken Eh, har en bakgrund då i Moderaterna sen lång tid tillbaka. Eh, har jobbat, suttit i förbundsstyrelsen för Moderata ungdomsförbundet när Ulf Kristersson var ordförande, så att vi tillhör samma generation. Eh, jobbade för Carl Bildt eh, när han var statsminister eh, och sen nu senast jobbade jag ju med Katarina Elmsäter-Svärd när hon var infrastrukturminister. Men jag är en av dem som inte bara har hållit med i det politiska, för jag tycker att det är väldigt viktigt att liksom bygga erfarenhet och samla kompetens från många olika områden. Så att jag började faktiskt som kemiingenjör i processindustrin för väldigt länge sedan, eller rättare sagt för att vara tydlig, inom kärnkraftsindustrin. Och det var väldigt intressant att få jobba då inom, inom den branschen. Sen har jag också varit verksam som miljöchef på Skanska och sen har jag jobbat då med politik fram och tillbaka. Och nu så är jag då VD för något som heter Nya Och Det tänker jag berätta mer om lite senare, men jag tänkte först börja med eh, lite kring eh, den kommande infrastrukturplaneringen som nu ligger på regeringens bord. Vi har haft lite tekniska problem här, men det funkade faktiskt. Här ser ni en karta eh, som kanske är lite ovanlig så tillvida att eh, det är en pil mitt i. Och den pilen beskriver då Nya Ostkustbanan. Det är faktiskt en Sveriges längsta flaskhals och det är 27 mil järnväg som ligger väldigt strategiskt till mitt i Sverige. Och det är en enkelspårig järnväg och det är den hårdast belastade enkelspåriga järnvägen i hela Sverige. Och det ställer ju givetvis till en massa problem. Inte bara för folk som bor mitt i Sverige, utan faktiskt för hela systemet. Och vi jobbar ju nu väldigt mycket tillsammans med övriga intressenter i den bottniska korridoren för att få ett väldigt välfungerande, sammanhängande transportsystem som sträcker sig från norra Sverige och ända ut till kontinenten. Och Det ser ni här. Så vi har bildat ett samarbete mellan de nordligaste länen inklusive då de länen som ligger mitt i Sverige, Jämtland, Dalarna och Västernorrland, Gävle, och sen Örebro län också. Och vi jobbar väldigt mycket för att få ihop då transportlösningar som gynnar hela Sverige och som säkerställer då att de leveranser som ska komma ifrån nordligaste Sverige och ut i kontinenten, att det fungerar. Och vi har ett transportslagsövergripande synsätt, det vill säga eh, vi jobbar inte bara med järnväg eller bara med väg eller bara med flyg eller bara med sjöfart. För vi förstår ju att alla transportslag behövs och hänger ihop och understödjer varann. Jag kan också berätta för er här att i min tidigare roll som statssekreterare då, så jobbade jag oerhört intensivt med frågan om 74 ton, eh, det vill säga tyngre lastbilar och även längre lastbilar. Och det var den viktigaste enskilda frågan som jag jobbade med under de åren ute på den europeiska nivån och även så att säga förhållande till svenska myndigheter. Eh, och det, och det, då kan man tänka så att ja, nu jobbar du ju med tåg. Finns det inte motsättningar här? Nej, det finns inga motsättningar i Sverige. Därför att vi, Vår industri behöver både välfungerande järnväg och välfungerande fungerande vägtransporter. Och det är väldigt viktigt att ta med sig in. och Vi är ett så pass litet land, så därför är det viktigt också att vi kan samarbeta, samarbeta mellan företag och politik över de politiska gränserna. tänkte jag berätta lite om hur den här planeringsprocessen går till. Och jag sa ju tidigare att det handlar om 622 miljarder kronor och det är ju väldigt mycket pengar kan man tycka. Men om man då tittar på de här pengarna år från år så är det inte mycket pengar alls. Och nu pratar man, vi tar till exempel liksom Botniabanan som då byggdes för några år sedan. Det är en investering som ligger på, jag tror den landade på, det finns säkert någon som kanske kan det bättre, men låt säga 26 miljarder. Ska man bygga dubbelspår på Ostkustbanan hela vägen, då handlar det också om ungefär 30 miljarder. Samma gäller Norrbotniabanan. Så det är mycket pengar som behövs i systemet för att det ska fungera. Och de här pengarna som vi pratar om, de här 622,5 miljarderna, det är ju också sånt som ska räcka till till exempel Gotlandstrafiken som kostar staten flera hundra miljoner kronor varje år. Det ska räcka till en massa fartkameror, trafiksäkerhetsåtgärder, en massa olika saker, både så att säga hålla det nuvarande systemet i skick men också bygga nya eh, infrastrukturlösningar. Och vi har ju väldigt, det vet ju ni här uppe, men ibland så tänker jag att det är bra att påminna om att vi har ju ett otroligt vitt, eh, väldigt liksom, stora eh, mängden väg och järnväg i Sverige och det säger sig självt, är ju otroligt omfattande. Jämfört med vilket annat land som helst så har vi ju otroligt mycket som vi måste sköta om och ta hand om och det är klart att det kostar väldigt, väldigt mycket pengar. Och vad är det då som är den stora utmaningen? Jag tänker nu på Regeringskansliet, nytillträdda infrastrukturministern, sitter och funderar på vad ska vi satsa på? Nu har ju Trafikverket lämnat ett förslag där de då har specificerat vad de tycker att man ska använda pengarna till. Och då ska ni veta att alla de här pengapåsarna som ligger här är intecknade. Alla de pengapåsarna där är intecknade. Tre av de här kan man säga är intecknade. Så att det man egentligen har haft som sin stora utmaning nu när man ska göra den nya planen, det är ju... Då har man egentligen bara 50 miljarder som man kan liksom fritt förfoga över. Det är ganska lite pengar egentligen. Och Det är egentligen det som är den stora utmaningen i hela det här sammanhanget. Att behoven är så oändligt mycket större än de resurser som man har anslagit. När Katarina elmsäter och jag jobbade med de här frågorna åkte vi runt i landet och vi och hade också väldigt mycket möten med näringsliv, kommuner, regioner, eh, intresseorganisationer, alla man kan tänka sig. Och vi fick väldigt mycket förslag på hur man skulle då använda de här infrastrukturpengarna till. Och vi summerade det. Och då landade det på över 1500 miljarder. Och vi hade 522. Och sen har regeringen klokt nog lagt till 100 miljarder. Så man har utökat det här väldigt, väldigt mycket. Men det är långt ifrån tillräckligt. Och det beror ju på att stora delar av vårt infrastruktursystem är eftersatt och det gäller ju inte minst järnvägen som har blivit väldigt eftersatt under väldigt många år och där det också är väldigt svårt att liksom eh, göra de reinvesteringar som behövs på ett sätt som inte stör så att säga den trafik som måste finnas här. Så att det är en väldigt stor utmaning som regeringen nu står inför. Och jag hade tänkt att visa, det finns en film på Trafikverkets hemsida som på ett väldigt bra sätt beskriver de här utmaningarna som beskriver så att säga att Sverige är ett stort land med väldigt mycket industri som har stora behov. Vi har en växande befolkning. Vi har problem med att vissa regioner är väldigt tydligt överhettade och då vet vi ju att infrastruktur är ett viktigt medel till exempel för att folk ska kunna pendla lite längre sträckor. Till exempel. Men tyvärr så funkar inte den tekniken, så att den filmen kan jag inte visa. Så jag får försöka beskriva min, mina egna ord. Men det som då skedde för typ tio dagar sedan var att Trafikverket lade fram ett förslag till hur de här pengarna skulle användas. Och det är något som görs var fjärde år. Och det var också därför jag sa så här inledningsvis att det är, nu man, det är nu man håller på att forma den framtida politiken. Och nästa gång man gör det på det här sättet är om fyra år. Så det är inte så att man har en massa ryckighet i infrastrukturpolitiken utan det är som ett maskineri som tickar framåt, ganska förutsägbart ändå. Och regeringen hade då uppdragit till Trafikverket att göra nu så att ni satsar på näringslivets behov. Det ska vara frågor som handlar om sysselsättningen. Ni ska tänka på att infrastrukturen ska bidra till fler bostäder. Man ville också att eh, Trafikverket skulle leta efter lösningar som bidrar till digitaliseringen. Och sen givetvis, det första som man hade angivit var att transportsystemet ska bidra till att eh, göra Sverige till det första fossiloberoende landet i, eh, välfärdslandet i världen. Och då när Trafikverket fick det här uppdraget så har de ju funderat på hur kan vi då göra för att stötta näringslivet? Hur kan vi göra för att få fram ett fossilfritt eh, eh, transportsystem? Och hur kan vi då eh, se till att befrämja det här med bostadsbyggandet? Och sen har man då kommit fram med ett förslag och jag vet att Erik bland annat kommer att gå in och presentera det mer noga för Västerbottens del. Så jag kommer inte gå in på några detaljer, men om man ska bara dra några grova huvuddrag ifrån det här förslaget kan man säga att det är en mycket, mycket kraftfull satsning på järnvägen. 75 procent av satsningarna på de större objekten ligger på järnväg och det betyder ju då att vägsidan har liksom strupits. Det blir liksom den effekten egentligen. Man kan också se att det här förslaget eh, har en tydlig eh, inriktning på de behov som har funnits hos näringslivet. Eh, och det handlar mycket om de godstråken, om de, eh, behovet av stärkning av vissa vägnät för att klara tyngre lastbilar till exempel. Eh, och man kan också då av det skälet se att Norrland får mer pengar än många av de andra regionerna. Nu har inte jag någon exakt siffra på hur mycket de olika länen eh, eller regionerna får här uppe. Men vi vet ju att eh, staten ha, hade ungefär 50-60 miljarder som är lösa pengar. Och det vet vi att många av dem är ju redan. Då, då har man liksom sänt till Norrland. Och Då är det frågan, vad händer då i Sverige? Då blir det ganska mycket reaktioner ifrån de som då känner sig eh, ofördelaktigt behandlade i det här planförslaget. Och det som kanske har väckt starkast känslor, både positivt och negativt, det är ju det här beskedet från Trafikverket att höghastighetsbanorna inte ska ha 320 kilometer i timmen utan 250. Och det är ett sätt att spara väldigt mycket pengar för att det här ursprungliga förslaget skulle ju handlat om 320 miljarder. Och då kan ni ju själva tänka. Ni såg ju de där påsarna, 50 miljarder om året. Hur många år det då skulle ta Och bara... om vi bara, Det enda vi ska göra är att satsa på höghastighetsbanorna så tar det ändå ganska lång tid med, med de ramar som finns. Så att Många har tyckt att det var bra att man satte ner foten och sa att det här ska byggas etappvis, man ska sänka hastigheten. Och Det gör ingen skillnad riktigt i verkligheten för att Sverige är ändå ett sånt land där vi måste stoppa tåget ganska ofta på den här färden mellan Stockholm och Göteborg eller Stockholm-Malmö. I praktiken så betyder det inte så stor skillnad. Och dessutom får man ju ett sammanhängande nät. Men sen vet vi, vi har en kompis här från Västsvenska handelskammaren, att i Göteborg är man ju väldigt besviken på att det förslaget som alliansregeringen hade lagt in om Göteborg mellan Göteborg och Borås, järnväg mellan Göteborg och Borås har plockats ut. Och det är en ganska stor investering. Och skulle man då vilja lägga tillbaka den, då måste man hitta de pengarna någonstans. Så det kommer bli en väldigt intensiv diskussion om hur de här pengarna används och ska användas. Eh, och här kommer min tråkigaste bild. Eh, men det är bara för att visa hur de här pengarna fördelas. Och då är det en del svenska Vidmakthållande. Det är, kunde man nog i industrin tycka så här drift och underhåll. Det är ett mer relevant uttryck. Men det är väldigt mycket som läggs där och där har man ju också ökat på pengarna till järnvägen väldigt mycket. Och sen är det då mycket som går till de här större investeringarna och det är där Norrbotniabanan ligger. Det är där små satsningar på Ostkustbanan ligger. Det är där höghastighetsbanorna Lund-Hässleholm, fyrspår Arlanda, mellan Arlanda och Uppsala ligger till exempel. Så det är de pengarna som finns och tillgå. Och då ser ni att det är en väldigt stark koppling till järnvägen. Då. Och då blir det ju ganska naturligt att komma över till det som jag jobbar med. Och jag jobbar ju med en väldigt viktig satsning och det är att få till stånd ett dubbelspår på Ostkustbanan och Ådalsbanan mellan Gävle och Härnösand. Och, eh, vi har jobbat väldigt intensivt för att eh, eh, informera, påverka, förklara varför det här är viktigt. Vi har låtit sveko ta fram en mycket gedigen rapport. Och för er, det finns ju en och annan nörd i församlingen tror jag, så har vi tagit med den här rapporten. Den har antal väldigt intressanta eh, frågeställningar som man belyser. Och det som vi fokuserar väldigt mycket på när vi tog fram den här rapporten det var just godstrafiken. Eh, och det beror på att i de samhällsekonomiska modeller som man använder så är godstrafiken väldigt lågt skattad och då gör ju det att är det en bana där det är mycket godstrafik så har man väldigt svårt att hävda sig. Och Finansdepartementet tittar ju alltid på de här kalkylmodellerna och är de negativa så säger man att det där är ingen bra satsning och lägger de pengarna någon annanstans. Och då är det väldigt viktigt att politikerna som fattade slutgiltiga beslutet fattar att det här ändå är viktigt och vågar satsa pengarna där de faktiskt gör nytta för godset, för näringslivet och för företagen. Då ska jag bara ha lite snabbt Berätta då om Sveriges längsta flaskhals. Och här är det ju faktiskt så att vi har ingen fungerande kustjärnväg trots väldigt många viktiga industrier längs med den här kuststräckan. Och ni vet ju också att eh, längs med den här sträckan så är det en väldigt massa lastbilar. Det beror lite på var man tittar längs med sträckan men det är väldigt mycket lastbilar som går i långväga trafik och det är just den långväga trafiken som är lämplig att föra över antingen på järnväg eller på sjöfart. Och vi vet också att det är rätt många som flyger därför att det är för långa restider. För saken är ju den att bygger man den här banan så skulle ni härifrån Umeå då skulle vi kunna komma till Stockholm på mindre än fyra timmar. Det är en rätt schysst restid och mellan Stockholm och Sundsvall skulle det ta två timmar. Och det gör ju det att då skulle man också kunna få över mer och mer gods på järnväg och man skulle kunna få fler att välja då tåg istället för flyg och bil. Och nu kommer en ny karta här som visar att Genom Norra stambanan, som då är den viktigaste godsbanan just för tillfället så blir det ju en ganska lång omväg eftersom den går in i landet. Och då kan man ju se att skulle man istället då använda sig av Nya Ostkustbanan om det hade funnits kapacitet, det finns inte kapacitet idag eftersom Resandet har ökat ungefär 80 procent mellan åren 2000 till 2010 och man är då uppe i över 80 procents kapacitetsutnyttjande. Och ni som jobbar med järnväg vet att 80 kapacitetsutnyttjande, ja men då är det fullt, och är det överfullt. Och det finns ju ingen redundans i systemet i och med att det är en enkelspårig järnväg. Men genom att göra en satsning på dubbelspår så vinner man ju väldigt många fördelar. Den kanske viktigaste fördelen är ju att en sån här bana skulle ju då byggas för snabbare 250 kilometer, tyngre och längre tåg vilket i allra högsta grad gynnar näringslivet och näringslivets transportbehov. Genom nya Ostkustbanan så skulle man få från Umeå ända ner till Göteborgs hamn maximalt 10 promille lutning. Och det är ju väldigt gynnsamt för eh, den tunga godstransporterna. Eh, det skulle underlätta väldigt mycket. Men sen blir det också både att sträckan kortas men också framförallt att tiderna kortas. Det gör ju det att du kan få omloppstider ifrån eh, norra Sverige ner till Göteborgs hamn som understiger ett dygn. Och då behöver man inte ha så mycket rullande material ute på spåren och man kan lita på att det här fungerar. För då kan man ha ett flöde av gods som går ut via Göteborg eller ner mot kontinenten för den delen. Och Det är klart att det blir också mycket mindre störningskänsligt. Men det finns också andra fördelar. Och nu ser jag att tiden börjar liksom rinna ut här. Då. Men här ser ni som det ser ut idag. Då har vi ju rätt så stora tillväxtcentra i, i, längs med Norrlandskusten. Gävle har ju 100 000 invånare. Sundsvall har nästan 100 000 invånare men med närliggande städer så blir det de här region och eh, tillväxtcentra och så ligger Umeå där uppe, som ni väl känner till. Och skulle man då bygga ett enkel, eh, dubbelspår så kommer det växa väldigt mycket. Och Då visar de beräkningar vi har gjort att man skulle få eh, en sammanväxt eh, arbetsmarknadsregion mellan Gävle och Sundsvall. Och det är ju inte fy skam eftersom längs med den här sträckan så bor det ungefär 500 000 invånare. Så det betyder väldigt mycket för kompetensförsörjning, pendlingsmöjligheter och andra saker. Uh, här ser vi då att från Sundsvall så kommer det bli mindre än två timmar till Umeå, mindre än två timmar till Östersund och uh, mellan Stockholm och Sundsvall två, två timmar. Och det gör ju det att man kan avlasta då den överhettade Mälardalsregionen och här ser ni också hur många som bor längs med de olika stråken. Och här är det ju viss dubbelräkning. De här sträckade gubbarna är dubbelräknade. Men det finns ju mycket folk som bor längs med Norrlandskusten och det är väldigt viktigt att vi kan kommunicera det. För att det finns en miss, ett missförstånd att det är väldigt glesbefolkat i Norrland. Om du menar missförstånd bland folk som bor i södra Sverige och kanske i Stockholm också för den delen. Så det är en viktig eh, är en grej att kommunicera. Här kan ni också se hur restiderna ändras. Då mellan Umeå och Stockholm Så skulle restiden gå från 6,5 till under 4 timmar. Och det gör ju att liksom hela Sverigekartan skulle ju bli mycket mer rund och skulle också skapa mycket bättre möjligheter för norra Sverige att expandera och utvecklas ytterligare. Skulle man satsa på den här, det här dubbelspåret då får man en helt ny stambana längs med kusten. Och det vore inte så tokigt. Jag skulle också kunna berätta lite mer i detalj om de satsningar som, som ska göras eller är på gång. Jag ska bara säga väldigt kortfattat att här är en karta som ni säkert inte kan läsa. Men där, där eh, vi har ritat in de olika etapper som Trafikverket jobbar med när det gäller nya och Det är en nackdel för oss att man har hackat sönder banan på det här sättet. Eh, det hade varit mycket bättre om man hade sett det som en sammanhängande bana för när man börjar titta på samhällsekonomisk nytta så tittar man bara på de här korta delsträckorna och de får väldigt eh, låga eh, nytto siffror tyvärr, vilket är olyckligt och miss missgynnar oss. Men eh, sen tidigare så finns det ett antal satsningar runt Sundsvall och det är de här gröna satsningarna. Och alla de satsningarna eh, handlar lite förenklat uttryckt att man ska få en mer eh, liksom välfungerande trafikering eh, längs med Sundsvall, eller runt Sundsvall. För det är ett gytte där av trafik och eh, det är svårt att komma ut i hamnen och det saknas, det finns inte el till banorna och så vidare. Så där finns det väldigt stora behov. Sen är det den här satsningen som då har blivit inlagd i Trafikverkets förslag, gävle kringland som är en otroligt viktig satsning därför att då får man, man knyter dämligen ihop, man kommer knyta ihop Bergslagsbanan, Norra stambanan och Ostkustbanan. Man kommer få en bättre anslutning till hamnen i Gävle, man kan flytta godsbangården på ett sätt som gör att man kan bygga flera tusen nya bostäder i väldigt bra läge inne i centrala Gävle. Men den är som sagt då inte fullt finansierad men vi kommer jobba för att vi ska få loss mer pengar för den satsningen eftersom den gör också att vi får kortare restider på den här sträckan och bättre kapacitet även om vi har de största kapacitetsbristerna mellan Sundsvall och Härnösand i nuläget. Och sen kommer ju Botniabanan och egentligen handlar ju det här också om att koppla in Botniabanan så att man får den här snabba järnvägen längs med hela Norrlandskusten och att det gynnar liksom alla som bor längs med den sträckan på ett väldigt fördelaktigt sätt. Jag tror att jag avrundar där